25:15 ska vi titta på. Jag ska inte skriva, så tänkte jag att jag ska göra den här stor så att ni kan istället se vad jag gör. Eller hur? Så, meny, graf. Rita grafen står här ju. Ja. Så har vi x upphöjt till 2 först. X upphöjt till 2. Så har vi draw. Det var inte så bra. Tar vi initial där. Draw. Det var mycket bättre. Okej, vad skulle vi titta? Vi skulle titta på 2 och 4 när x är 2. Så har vi trace. Så vi skulle tracea när x är 2. Så, det ska vara 4. Som vi har gjort också i 21 och 19. Så dx, dx, den som finns här är 4. Svaret på den är 4. Nästa. Exit. Så skriver jag här roten ur, så x. Nej, roten ur x. Där. Roten ur x, shift. X upphöjt till 2, det var den som jag tryckte. Så draw. Den får vi. Så vi skulle titta på trace där nu då igen. Skulle titta på 2. Så ser ni att 0,3535 står här. Okej. Kom ihåg de där och sen kollar vi på andra sen. Som vi har. Vi kan använda den andra funktionen sen också. Okej, exit. Så tar jag. Nej, det var 4, förlåt. Det var 4, det jag som var inte. Så trace, det var 4 som vi skulle kolla. X är 4. Där. Det måste vara 0,25 större. 0,25, förlåt, det var inte meningen. Jag tänkte hela tiden att x är lika med 2. Okej, då tar vi C. Exit. 6 dividerat med. 6 dividerat med. X upphöjt till 2. X upphöjt till 2. Så draw. Okej. Och x ska vara 1. Så trace. X ska vara 1. Så. Och det ska vara negativ 12. Negativ 12. Och det, där har vi det. 6 multiplicerar med 2 upphöjt till negativ 0,5 x. Så. Draw. Så kom den. Och sen vi skulle ta trace. Skulle ta 1. Så 1,47 skulle vi få. Ska vi titta på facit då? 25 och 19. Var är den? Okej, 4, 0,25, negativ 12. Oh, negativ 0, va? Nej, det är 2. Ah, just det. 2 skulle vi ha. Så fick vi negativ 1,035. 39. Så liten det var. Det var 3 att titta på skärmen på datorn. Där fick vi allihopa rätt då. Okej. Vill ni göra det på andra sätt så kan ni göra på det här sättet också. Så har vi shift katalog. Så tar x. Så har vi x upphöjt till 2. X upphöjt till 2. Och sen kommatecken 2. Nej, ja precis, det gick bra också. Vill ni ändra den? Shift. Roten ur x. Och sen x är 4. Så då 0,25, det gick också. Och den andra, delete. Här har vi 6. Dividerat med x upphöjt till 2. När x är 1.
Så också negativ 12. Där var rätt också. Och den sista nu då. 6 multiplicerar med 2 upphöjt till negativ 0,5x. Och det ska vara 2. Det blir 2. Så negativ 0,5. Som de har fått. Så det, allt funkar.